Stackars Pettson av Sven Nordqvist. Gubben Pettson satt vid köksbordet och drack förmiddagskaffe. Han satt alldeles stilla och tittade ut på grovädret och var inte ett dugg glad. Katten Findus däremot var desto piggare. Han kunde inte sitta stilla ett ögonblick, och det ville han inte heller. Han for runt på stolen, bet sig i svansen, upp på bordet, tog en slurk kaffe, iväg med en sockerbit, efter den ner på golvet, upp i soffan, tillbaka till bordet. Sitt still, Pettson fräste till. Sen drog han en djup suck. Usch, fiane mig, vilken dag. Idag är jag på riktigt dåligt humör. Jag har inte lust att göra någonting. Vad bra! Då kan vi leka hela dagen. Nej, här du. Lika får du göra själv. Helst någon annanstans. Själv. Och annanstans och annanstans. Jag vill leka med dig. Här och nu med detsamma. Vi kan leka skrubba katten. Så får du vara katt. Nej, jag vill inte leka. Jag hinner inte. Jag måste hugga vir. Men jag vill inte hugga vir. Jag måste vända potatislandet. Jag vill inte vända potatislandet. Jag vill bara sitta här hela dagen och tycka synd om mig själv. Pettson stirrade på ingenting. Långt, långt borta. Det är inte synd om dig, Pettson. Du har ju mig. Titta här! Findus stampade till en tesked som låg instucken under ett fat så att fatet guppade till och skramlade runt. Han försökte trycka till skeden så mycket att fatet slog emot kaffekoppen så att det pinglade. Det var inte lätt. Han måste trycka till med speciell skruv på foten. Annars blev det bara skrammel och inget pling. Han försökte igen och igen och igen. Och för varje skrammel drogs Petsons ögonbryn ihop mer och mer. Och redan efter 5 skrammel och bara 1 pling blundade han med hela ansiktet och röt till. Låt bli det där! Jag tål inte såna ljud när jag är på dåligt humör. Idag vill jag ha det lugnt och tyst. Sätt dig nu ordentligt på din stol. Drick ditt kaffe. Håll dig i skinnet. Katten satte sig ordentligt på sin stol och höll sig i skinnet. Men efter bara en liten stund började det liksom röra sig i kroppen på honom. Och han hörde inom sig en melodisnutt som
ville bli sjungen. Han sjöng den så tyst han kunde, om och om och om igen, medan han långsamt kanade ner tills han låg på rygg på stolsitsen. Han satte baktassarna mot bordskanten, tog spjärn och vickade till. Duns! Stolen vickade tillbaka. Undrar just om stolen kan balansera på bakbenen. Det låter ju i alla fall inte när man balanserar. Han stötte ifrån en gång till. Duns! Stolen vippade tillbaka igen. Han stötte ifrån ännu en gång. Lite kraftigare. Brak! Stolen trillade omkull. Katten slog en baklänges volt och rullade på en tom plåthink som skramlade iväg över golvet. Petsson skrynklade ihop hela ansiktet och höll för öronen. Så slog han näven i bordet och röt så att skägget fladdrade. Nu får det vara nog! Ska du vara här inne så får du gå ut! Jag vill inte höra något oväsen, ingen sång, inget babbel, ingenting! Jag är på dåligt humör och jag vill vara i fri! Findus stirrade på gubben. Så här arg hade han nog aldrig varit förut. Petsson drog en djup suck och sjönk ihop som ett punkterat bildäck i soffhörnet och såg eländigt olycklig ut. Förlåt mig, Findus. Så där skriker man inte åt sin katt. Ja, jag vet det. Men idag är det en sån där dag som helst borde försvinna så snabbt och tyst som möjligt. Sen fortsatte han att stirra ut genom fönstret. Idag är han verkligen ledsen. Jag måste hitta på något så att han blir glad igen. Tyst som en katt smög sig Findus upp på köksbordet. Han ställde sig in till Petsson och höll upp en av sina klor i luften. Det betydde: jag ska bara säga en sak till. Ja, vad är det nu då? Findus viskade. Vi kan gå och fiska. Då blir du glad. Nej. Skia mig, jag vill inte gå ut. Kallt och vått är det. Och ingen fisk får man. Nej. Nu rör jag mig inte ur fläcken förrän det är kväll. Och då går jag och lägger mig. Findus suckade. Nästan lika djupt som Petsson. Sicken en hopplös gubbe. Jag vet att om vi går och fiskar så blir han glad igen. Det blir han alltid. Men jag kanske kan tjata lite om jag gör det tyst. Findus hoppade ner och öppnade grytskåpet. Han fick plocka ut alla grytorna och kastrullerna för att komma åt den avlånga fiskgrytan som stod längst in. Han drog ut den på golvet. Den flöt som en eka. Han hämtade två träslevar och med dem rodde han ut på köksgolvet och började meta. Det dröjde inte många sekunder förrän han fick napp. Oj, en randig gädda, min sann. Liten, men glad. Findus sneglade på Petsson. Petsson tittade ut genom fönstret. Findus fortsatte att meta och ideligen fick han napp
och varje gång fiskade han. Oj då, nu fick jag visst napp igen. Och så sneglade han på Petsson. Men gubben bara fortsatte att titta ut genom fönstret. Men så fick Findus världens napp. En jättestrimmig silltöta. Findus kämpade och stod och pustade och drog. Och så sneglade han på Petsson. Då äntligen sneglade Petsson tillbaka. Men han rörde sig inte. Han sa bara: jag vill inte gå och fiska. Sen fortsatte han att titta ut genom fönstret. Du är ju värre än en surströmming. Men har jag bestämt mig så har jag. Det kan inte hjälpas. Findus sprang ut i snickarboden och letade fram en uppstoppad mört som satt fast på en träbit. Under fisken satt en liten platta där det stod: tjock mört. Fångat av Petsson 1933. Det var den tjockaste mört Petsson någonsin hade fångat. Det var därför han hade stoppat upp den, för att ha den på väggen. Findus knöt fast ett långt snöre i brädan och stoppade ner alltsammans i en väska. Han bar in väskan i köket och ställde den vid bordet, mitt emot Petsson. Han tog snöret, hoppade upp på bordet och väntade på att gubben skulle fråga vad det var han hade i handen. Hej. En lång stund försökte Petsson inte låtsas om att katten satt där med tassen i vädret och stirrade honom in i ögonen. Till slut kunde han inte koncentrera sig på att tjura längre, så han sa ganska irriterat: vad är det nu då? Findus sträckte fram snöret och viskade: överraskning. Petsson halade in snöret och fick upp den uppstoppade mörten på bordet. Titta. Du har fått napp! Petsson log lite med munnen. Men resten av gubben såg lika dyster ut som förut. Jag vill inte. Petsson fortsatte att titta ut genom fönstret. Du är rent omöjlig, Petsson. Du vill visst gå och fiska, bara du kommer upp ur den där gamla soffan. Katten gick ut i vedboden och tittade på metspöet som hängde där på väggen. Ska vi se? Han funderade. Sen såg han efter i dörrspringan att Petsson satt kvar i köket. Och så skrek han. Allt vad han orkade. Hjälp Petsson! Hjälp Petsson! Jag har fastnat fast! Hjälp Petsson! När han såg Petsson skynda ut stack han in foten under ett stort vedträ och la sig på rygg och sprattlade och skrek. Gubben kom springande. Vad har hänt? Har du slått dig? Jag har fastnat med foten. Oj. Hjälp mig loss då. Petsson hjälpte katten på fötter igen.
Vad skulle du där och göra? Jag skulle plocka ner metspöt, för jag ska gå och fiska själv. Och så rasade vätträna. Kan du ta ner spöt åt mig? Men inte kan väl du bära det här långa metspöt ända till sjön? Jo då, jag klarar mig själv eftersom du inte vill följa med. Ge mig metspöt så ska du nog få se på en som både kan gå till sjön och fånga minst 10 abborrar och gå tillbaka igen. Pettson gav honom spöt. Men när katten gick iväg med det på axeln så svajade det så mycket upp och ner så han blev alldeles vinglig i benen och knappt kom någonstans. Han såg så ynklig ut så Pettson kunde inte låta bli att skratta. Nej men lille Findus, inte kan du vingla i vägen där till sjön med det långa spöt. Du har ju ont i foten också. Jag ska gå och fiska. Då, äntligen, gav Pettson med sig. Ja, vi går väl och fiskar då. Gubben hämtade ryggsäcken och stövlarna och grävde upp lite mask i potatislandet. Han satte katten i ryggsäcken, tog metspöt och masken och så gick de iväg mot sjön. Det var fullkomligt stilla och tyst. Luften var fuktig och nästan kylig. Det kändes bra att röra på sig, tyckte Pettson. Att vara på väg någonstans, istället för att bara sitta stilla och känna efter hur dystert allting var. Det dröjde inte länge förrän han glömde bort vad det nu var han hade grubblat på. De gick över hagen och följde stigen ner till sjön. Pettson sköt ut ekan och rodde ut. Findus satt längst fram och höll utkik efter gäddor. Gäddor kan vara rätt läskiga om de är stora. Han var naturligtvis inte rädd för dem. Han var inte rädd för någonting. Men just stora gäddor var han mest orädd för om de höll sig någon meter ifrån. Han tyckte det var spännande att vara med och fiska. Han blev ivrig och kunde inte hålla tyst längre. Tänk om vi får upp en gädda som är så här stor och den hoppar på dig och börjar bita dig. Då ska jag ta den så här och slänga den på golvet och sen skavlink. Findus skuttade runt och brottades i luften. Pettson fick tag i honom just när han höll på att trilla över bord. Sitt still i båten, katt. Pettson tryckte ner Findus på brädan. Sen viskade han. Hör du så tyst, herre? Ibland är det skönt när det bara är tyst. Findus förstod att det var bäst att hålla sig lugn ett tag till, om han inte skulle förstöra allt sammans. Men han såg att gubben var på god väg att bli på gott humör igen. De satt alldeles tysta, en hel kvart. Det enda som hördes var vattnet, som då och då skvalpade mot båten. Sjön var grå, himlen var grå
Skogen stod mörk runt omkring. Höstens guldlöv hade fallit i marken. Naturens starka färger hade dragit sig tillbaka inför vintern. Allt hade övergått till brun, grön, grått i olika nyanser. Men den fuktiga luften gav färgerna skärpa och djup och fick dem att lysa. Just nu tyckte Petsson att detta var ännu vackrare än allt det gröna på sommaren. Det var ju ingen dum idé det här att gå och fiska. Kunde väl tro det. Strax därpå fick Petsson napp. En ganska stor abborre. Sen behövdes det egentligen inte mer. Gubben var på gott humör igen och pratade och var precis som vanligt. Har du sett på magen? Titta, har du sett en sån abborre? Har du... Du kommer få fisk nu också, Findus. Jajamän. Det var det jäkniaste du, va? Vi har tur med oss idag, du. Ja, idag nappade. Men de satt kvar en bra stund till. Tills de hade fått varsin abborre. Pim, pum, pum, pum. När de var på väg hem igen, sa Findus. Sen, när vi ätit middag och du har huggit ved, då ska vi leka. Men jag skulle ju vända potatislandet också. Ja, halva får du göra. Sen ska vi leka. Har du inte ont i foten nu längre då? Nej, jag har väl aldrig haft ont i foten. Det var bara som jag lurade dig. För att du skulle följa med och fiska. Kattaskrälle. Du vet hur du ska bära dig åt, du. Du kommer nog att se till att jag leker med dig också. Fast jag inte vill. Det vill du visst det, Petsson. Lita på mig du bara. Thank you.